tjena, det var Daniel här på DG Solfilm. Nu kommer ett nytt avsnitt som kanske kommer vara lite annorlunda än vad ni brukar se. Vanligtvis har ni sett filmer där vi har ett projekt per film. Men i det här avsnittet så kanske det kommer vara två projekt eller tre projekt per film. Lite mer som en... Jag skulle inte säga att det blir en vlogg, men... Vi kommer att pröva filma lite mera av vad vi gör om dagarna, så att... Och sen vart det här leder till, det har vi ingen aning om. vad tror du? Vad kommer det bli någonting av den här? Är det kört? Nej, men ska vi gå ner och se vad vi har för jobb? Ja. Ja. Nej, jag tänker på här. Att vi kör där någonstans. Rakt ner. Men det här då? Vill han ha härifrån? Ja. Nej. Ja, ja. Jag tror det skulle vara snitt. Då får man lite så här, det ut som RS. Ja, kan vi testa. Kan vi testa. Jag tycker bara läppen längst ner, annars kommer det se jättekonstigt ut. Det är ingen avslut. Jag har liksom ingen bra avslut. Nej, men alltså läppen längst ner, fast vi avslutar den precis innan dimljuset börjar. Vet du vad? Jag är sugen på grill. Vet du vad? Den här bilen är ditt projekt. Du får göra precis vad du vill. Yeah. Ja, det här fixar du. Okej, vi gör så här. Du tar Forden. Och sen jobbar vi tillsammans på Volvon. Och så tar jag Porschen. Vad ska jag göra? Eller vill du göra Porschen? Vad gör jag när du gör Porschen? Ska jag bara, hej. Nej, du vet vad, vi jobbar tillsammans på alla jobben här. Ja, vilken ska vi börja med? Jag tycker Fiestan. Fiestan? Ja, lätt. Nej, vi börjar med Volvon. Ja, men jag tycker Fiestan. Jag tycker Volvo, Fiestan, sen Porschen. Ja, det gör vi. Ja, då kör vi, då kör vi. Jag gillar att sätta bort partiet först. För det är bäst. Men andra tycker väl att dörren är enklast för ingen krymp, och jag gillar att krympa. Tänkte vi börja med Porschen. Vi ska bara göra huven nu, för fronten har vi faktiskt gjort vid ett tillfälle förut. Så vi har egentligen bara huven på den här, sen är vi klara. Så vi tänkte att vi skulle göra huven på den här. Låta den torka lite grann, och under tiden så gör vi Forden också för att multitaska lite grann. Så där ska ni få se. I heard you said you feel lonely. Nothing is right with that. Right here.
I'll wait, you know I'll wait. Porschen klar, huvuden är klar. Ska ta med dig här. Dag här hos DG Solfilm. Du har sett mig och Emil jobba. Och tanken med de här videorna, det är ju såklart för att ni ska kunna se hur vissa saker ser ut. Hur ser en folie ut, vilken färg är det schyssta, vilken solfilm är schysst. Det är bara för att ni kanske ska få lättare att bestämma vad, vilken folie ni ska ta eller solfilm. Ganska simpelt. Som ni såg nu så var vi klara med Forden, vi var klara med Porschen och XC60 gjorde vi klart. Vi körde in en RS3 nu. Som vi ska arbeta lite på, men det kommer ni tyvärr inte få se i det här avsnittet. Nej! Glöm inte att trycka på subscribe-knappen, eller prenumerera tror jag det heter på svenska i alla fall. Och den här ringklockan så får ni se nästa avsnitt när vi håller på med RS3. Vi har inte många följare nu, men vi kanske kan få lite grann. Jag vet inte. Och Instagram, följ våran Instagram. Där kommer ut bilder hela tiden, och våran Facebook. Livestream. Och livestream kör vi på Instagram också ibland då och då. All information kommer stå här nere. Och glöm inte att höra av er, så vi kan pimpa era bilar också. Yeah. Vem vet, du kanske åker med Sveriges coolaste rap om några veckor, vad vet jag. RS3 nästa, hej!